Stefan Löfven har nu fått uppdraget att försöka bilda regering. Det meddelade talmannen Andreas Norlén alldeles nyss. Det efter att Ulf Kristersson gett upp försöken att bilda en ny regering efter att han fick det första så kallade sonderingsuppdraget. My Råveder är vår inrikespolitiska kommentator. Hur ser då utsikterna ut för Stefan Löfven den här gången? Jo, med de beslut eller de besked vi har fått de senaste dagarna så har ju del av de här osäkra mandaten fallit tillbaka till hans fördel. Han har löst problemet med sin egen frånvarande riksdagsledamot och Helena Lindahl, den här centerpartisten som man inte visste hur hon skulle rösta, som röstade emot Stefan Löfven förra efter valet 2018. Hon har meddelat att hon kommer följa partilinjen. Så som det ser ut nu så ser det bättre ut för Stefan Löfven att komma igenom en statsministeromröstning i riksdagen än då jag för Ulf Kristersson. Och det är ju därför han lämnade det här beskedet i morse om att han ger upp de här försöken. Han hade till imorgon bitti på sig, men han lämnade in handduken i förtid. Men samtidigt så har ju Stefan Löfven sagt att även om man skulle klara statsministeromröstningen, om man sen inte får igenom sin budget i höst, ja, då kommer han avgå. Så hur ser det läget ut, bedömer du? Det han gör nu, om han skulle bli vald till statsminister, det är att han har mer tid på sig att förhandla sitt budgetunderlag eftersom han har en svårare situation där, eftersom han behöver få med sig på något sätt lösa relationen Centerpartiet-Vänsterpartiet eller bara Vänsterpartiet och en socialdemokratiskt ledd regering. Men i de här sonderingsrundorna och i den här talmansrundan så är inte det viktiga att kunna lösa sin budget, utan som talmannen har sagt här på de här presskonferenserna så anser han att det är två olika processer. Självklart har de ju kopplingar också eftersom Stefan Löfven har sagt att han då avgår om han inte får igenom sin budget. Men i det här första skedet så är det statsministeromröstningen att få en ny regering som är målet med den här processen. Men är det egentligen klokast för folket, så att säga? För att om det här då egentligen slutar med att det blir ett extraval ändå, hade man inte kunnat ha det nu bara istället om man då kör de här rundorna i botten, så att säga? Det är ju ingen som vill ha ett extraval. Det är ju försvårande omständigheter att vi är i en pandemi. Det finns ju mycket osäkerhet kring att ha ett extraval, vad som skulle kunna hända med vad som skulle kunna hända efter ett val. Och det finns flera partier som hänger på spärren, vilket betyder att de kanske inte skulle komma in, som inte heller har jättemycket incitament att ha ett extraval. Och flera partier, alltså det här är ju en ekonomisk ansträngning med ett extraval också. Samtidigt så man vet ju inte heller hur, vi har ju nu en pandemilag som ändå begränsar hur människor kan träffas. Och att i en valrörelse, det går ju ut på att träffa människor, att mobilisera sina väljare och att knacka dörr och sådär. Att det finns flera saker i det här som skulle göra det svårare att ha ett extraval nu. Men drömläget vore väl ändå att ha hela paketet på plats. Finns det några nya förutsättningar där som skulle kunna göra att Stefan Löfven klarar den här biffen i ett stycke? Det är om han skulle få besked från Vänstern eller Centerpartiet inom den här sonderingstiden. Där är väl chansen ganska liten. Och absolut, allas dröm är väl att allting ska vara glasklart och att det ska lösas. Men som Andreas Norlén också sa på den här presskonferensen så det här är inte drömläge för någon. Men är då den smidigaste lösningen för Sverige att det blir så här? För extravalet är ju den sista lösningen då man inte löser det här på fyra rundor. Och nu har man ju skjutit det ännu lite längre fram eftersom man inte ens gick till statsministeromröstning nu med Ulf Kristersson. Det här är den lösningen som politikerna har valt nu. Och nu måste man ju gå igenom den här processen med fyra statsministeromröstningar om man vill komma till ett extraval. Men siffrorna talar ju för att Stefan Löfven skulle kunna komma tillbaka som statsminister. Och som Andreas Norlén sa på den här presskonferensen nu så beräknar han i så fall att det skulle kunna ske i en omröstning redan på onsdag, senast torsdag. Med tanke på att han ju vill att det här ska tröskas igenom så fort som möjligt. Om du tittar in i din spåkula, My, vad tror du händer på onsdag?
Jag tror att vi kommer att testa en statsministerkandidat på onsdag. Som det ser ut nu så är det Stefan Löfven. Sen sa Andreas Norlén också att han har sagt till Ulf Kristersson att om det blir så att Stefan Löfven kommer tillbaka och säger att han inte har ett underlag för en regering och inte är säker på det, då kommer Andreas Norlén att lägga fram Ulf Kristersson att bli omröstad om i riksdagen. Det vill Ulf Kristersson inte själv. Han tyckte inte att det var en bra idé, men han har gått med på att följa processen som Andreas Norlén driver den. Så det är i så fall, det kommer att bli en statsminister omröstning nästa vecka oavsett. Finns någon prestige i att bli nedröstad som statsministerkandidat i de här omröstningarna? Jag tror inte att Ulf Kristersson är så pigg på att inför ett val vara en statsministerkandidat som har blivit nedröstad inte bara en gång i statsministeromröstning då i riksdagen utan två gånger nu om man skulle bli det igen. Det är ju inte liksom symboliken kring det är ju liksom inte någonting som han eftersträvar. Tack så mycket My Råvedder för att du var med oss här direkt från riksdagen. Då. Där alltså Stefan Löfven nu fått uppdraget att försöka bilda en ny regering av talmannen Andreas Norlén. Och hur det går, ja, det ser du naturligtvis här på aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.